för sig själv utan något namn på. Och då blev det så att jag tog den. Efter lunch så var det krismöte i klassen. Våran fröken Ulla sa, det här är allvar. Dimen grät och sa jag skulle köpa mellis innan kören. Och någon skyllde på Max. Och det kändes som om Ulla kollade rakt igenom mig när hon sa, ifall den som tog den kommer till mig och berättar och sen ger tillbaka tjugan, så säger jag inget till någon. När vi slutar fråga Konrad, ska du med och köpa godis? Nej, vadå, sa jag och garva, det är inget jag har råd med. Sen så gick jag ensam hem i slasket och det kändes som om allt var slut. Jag låg vaken hela natten typ som Alfons och funderade på hur jag skulle göra. Men på morgonen sa Ulla, nu har vi hittat tjugan. Den låg visst under någon plint. Så skönt att det klarades upp. Nu glömmer vi allt det där trista. Slå upp sidan 30.